Ja, men vad fan, vänta ett tag innan vi kör igång. Ja. Jävla skit. Tack gumman. Just ja. Jag fyller ju för fucking år. Jag fyller år. Nu, han får nu efter tolvslaget. Vad sa du Arvin? Tack gumman. Fyller Arvin år idag? Ja, men kan ni chilla? Tack, han pratar med någon. Pratar med sin dotter, gör han. Jag älskar dig också. Godnatt. Nej, lägg av nu gubbar. Ja. Jag må leva. Åh herregud. Jag ska spela in det här. Jag må leva ut i hundrade år. Jag vill ska leva. Jävla osynkat. Jag vill ska leva ut i hundrade år. Pippet. Hurra! Tack gubbar! Klapp. Tack ska du ha! Det var riktigt nice det där faktiskt. Det var det. Arvin, du får lite salt här på kakan också. Åh, härligt. Jag är riktigt saltoman faktiskt. Ja, jag gör det så. Det här var nice. Ja, faktiskt. Mediakärlek föreslagsprocent alltså. Hahaha!